Ahnelöv med skottet utifrån och då styrs reduceringspucken in. Ashton gör hemjobbet, snor pucken från Greco. Här kommer Ashton. Ashton håller i, spelar det borta! Och det är 3-2-ledning med Justin Kloos! Vunnen teckning och så kommer Alsing och pucken styrs i mål! Justin Kloos kvitterar till 2-2. Det är lang. Kloos i mål! Leksand leder för andra gången i den här matchen. Vet du vad Leksand att låsa fast den där. För Lang ner här då med skarv i mål. Det är 4-1 Leksand och det är kreativt utarbetat. Justin Kloos sist på pucken. Lang är det som står för assisten. Och snacka om att punktera den luften som Tim Ropp försöker bygga upp här i tredje. Sjöndan av Kanära, Engström. Lang. Roma med nytt avslut och den studsar farligt. Och bort stolpen, där finns Justin Kloos. Och då är det 3-1 för Leksand. Och då kommer reduceringen. Den kommer från Justin Kloos som nyper till direkt i numerärt överläge. Leksand är i målprotokollet säsongen 22-23. Justin Kloos. Lundqvist löser det bra. Justin Kloos i mål! Det är kvitterat till 2-2! Brekberg, Roma kommit in, trycker den där och det är tur i mål! Zachrisson, Roma, Verno, Kato, Kloos och där har han också gjort SHL-mål! Justin Kloos, 3-0 Leksand! Ja, titta där! Kommer reduceringen 1-2! Justin!